I den här presentationen kommer vi att beskriva planförslaget för del av TÅNG 2.5 med flera i Brunna. Planområdet är beläget i Brunna i Kungsängen i upplands kommun. Planområdet ligger i anslutning till Brunna verksamhetsområde, E18 och naturreservatet Lejondal direkt utanför dagens tätortsavgränsning för Kungsängen. Samhällsbyggnadsutskottet lämnade 2019 beslut om planstart för planprojektet. Syftet med detaljplanen är att utreda möjligheterna för att göra en utveckling av logistikverksamhet för fastighetsägaren ICA Fastigheter. För att möjliggöra utvecklingen ingår också att säkra livsmiljöer för fladdermöss och säkra en livskraftig population av vattensalamander inom planområdet samt att säkerställa ett lokalt omhändertagande av dagvatten. Idag ligger Del av Kungsängens golfklubb inom planområdet. Utanför planområdet ges golfbanan förutsättningar att fortsätta sin verksamhet. Följande bilder är enbart idéer kring hur det kan komma att se ut när området är färdigställt. Under arbetet har många utredningar genomförts som finns tillgängliga på kommuners webbsida bland samrådshandlingarna. En ny logistikverksamhet för ICA kommer, om den skulle genomföras, kunna medföra ett betydande antal nya arbetstillfällen inom lager, logistik och transportsektorn för kommunen. I detaljplanen har logistikanläggningen placerats i en nordsydlig riktning som nära följer landskapets övergripande riktning i området. Byggnaderna och omkringliggande ytor gestaltas med en genomtänkt arkitektur. På så sätt möter de tillkommande byggnaderna naturen på ett mjukt sätt. Hela området har en genomtänkt belysningsstrategi detta för att i så liten mån som möjligt påverka fladdermössen i området och intilliggande områden. Belysningen ska användas för verksamheten och skapa trygghet för de som går och cyklar, både till och från sin arbetsplats. Områdets genomtänkta grönska har som avsikt att vara ett skydd från störningar av nattligt ljus från belysning. Den ger också en ridå som mjukar upp intrycket av byggnader och lastgårdar. Området kommer generera trafik som kommer ha sina piktider utanför rusningstrafiktimmarna. En egen parkering för IKAS lastbilar kommer också att anläggas för att säkerställa en god arbetsmiljö för lastbilschaufförerna. För att främja hållbara resvanor planeras en trygg gång och cykelbana hela vägen fram till entrén där också lokalbussen har möjlighet att stanna. Bullerutredningen för de närliggande bostäderna visar att bullernivåerna förväntas att ligga med marginal under de riktvärdena för buller som finns. Genom att medvetet placera en möjlig tilltänkt lagerbyggnad till öster i dalgången möjliggörs också ett sammanhängande grönområde. Området ger plats för områdets dagvattenhantering, där vatten fördröjs och renas i dammar som samtidigt gynnar växt och djurlivet i området. För att trygga den stora vattensalamanderns och andra arters fortlevnad i området har experter medverkat i processen för att utforma grönområdet med bland annat övervintringsplatser och skogstammar. Rekreationsområden är viktiga ingredienser för allas välbefinnande. Inom området skapas nya kopplingar till naturreservatet för allmänheten och framtida arbetare. Detta genom att bland annat skapa gångstigar, sittplatser i soliga lägen och utsiktspunkter med mera. För mer information besök www.upplands-bro.se dp-tang 2-5. Där finns fullständiga handlingar och information om hur man lämnar synpunkter på förslaget. Du kan även kontakta Kontaktcenter på 08-581-690 00 eller kommun brose för fler frågor.